Det var här på Rosengatan 3 i Sundbyberg som lille Stig Malm växte upp. Här bodde han med sin familj i bara ett rum och kök. Lille Stig lär ha fått sova i ett skåp. Hjärtat sitter till vänster. Och störst av allt är kärleken. För så står det faktiskt i första Korintierbrevet. Och här i första Korintierbrevet står det ju faktiskt också: om jag talade både människors och änglars språk, men inte hade kärlek, ja, då vore jag blott en ljudande malm eller en skrällande cymbal. Va? Det står i Bibeln att Stig Malm spelar cymbal. Och det gjorde han faktiskt också, för han var ju trummis ett tag under sin ungdom. Och alla vet ju att trummisarna egentligen bara är med i bandet för att få tjejer. Och sen drar tjejerna ändå bara hem med gitarristen. Men tjejerna kanske gillar killar som har tur. Och en jädra massa stålar. Men Ingvar, var inte du och Stig för små för att komma in på Solvalla? Och vi var ju det. Vi var alldeles för unga för att komma in. Så vi plankade in här istället. Och så låg vi tryck i skogen tills publiken började strömma till. Då gick vi ner till själva banan. Spännande. Ja, det var väldigt, väldigt spännande. Och det var jättekul. Men ni var ju för små för att få spela. Hur gjorde ni då? Ja, vi fick ju ta hjälp av någon vuxen då givetvis, för att vi fick absolut inte spela. Men då gick vi fråga någon: god dag farbror, kan farbror spela åt oss? Så gjorde de ofta det. Vann ni och blev rika då? Nej, det blev vi nog aldrig. Och tjejer, fick ni det? Ja, inte den gången. Men tjejer brukar ju gilla tuffa killar, såna som har skimpa och kör motorcykel. Stig Malm gick med i motorklubben Riddarna. Fast å andra sidan brukar inte tjejer vara så jädra pigga på att pussa motocrosskillar som har hela fejan full med uppskrätt lera. Men när Stig är 13 så kommer det faktiskt in en liten tös i hans liv. För han får en lilla syster. Och vad säger Stig om det? Be mig inte att gå ut med den där ungen. Men sen märker Stig att hans kompis som har en söt hundvalp får hur många tjejer som helst. Och då tänker Stig om och så säger han: ja, klä på henne då. Och inte nog med det, han gör faktiskt något väldigt fint åt sin lilla syster. Vadå? Han gör ett hjärta och en hästsko.